Fredagen den 28 februari 1986. Stig Engström sitter på jobbet på fredagskvällen. Han jobbar över. Han måste jobba in för han ska åka till fjällen och åka skidor dagen efter. Vid pass, sådär 15 minuter efter klockan 11 på kvällen 23 alltså, så bestämmer sig Engström för att åka hem. Han har gott om tid, han ska ta tunnelbanan till Mörby centrum och den går någonstans vid 24. Han stannar nere i entrén på Skandiahuset och pratar lite med väktarna en stund. Sen så går han ut genom dörren. Där får han se hur en man blir skjuten bakifrån av en annan man som springer därifrån. Han springer efter den här mannen som sköt. Han var blixtsnabb. Han försvann. Engström går tillbaka till platsen efter diverse löpvändor där och pratar med andra vittnen vad de har sett och så vidare. Inget av de andra vittnena känner igen Engström i efterhand eller har sett någon man där. Engström, han går in på Skandia och inloggningen är då 23:43. Och man får ju anse det som väldigt trovärdigt att när Engström blir utpekad som gärningsman för det här, och det kan man höra på goda grunder anta att han är, så bara lyckades han få till tajmingen på det här sammanträffandet utan hjälp utifrån. Men som sagt, Engström är död och nedlagd är utredningen. Och det gick inte att utesluta att det fanns en koppling till Sydafrika. Det är onsdagen den 10 juni 2020 och det är dags för onsdagsmys. Ja, en dag som hela världen tittar på naturligtvis. Och vi har publicerat såna här tidslinjer kring det här och andra länders medier har också kommit på det här sambanden mellan då olika investorkopplade affärer och händelser och dödsfall. Hur det hänger ihop med Olof Palme i olika sammanhang, och där är alltså inte Bofors affärer då, och då kan man väl säga så här att FN:s vice generalsekreterare Bernt Carlsson som omkom i Lockerbie-kraschen då, eller om man ska kalla det för. Och Lockerbie-kraschen var ju någonting som ordnades av libyska terrorister som kunde en del om surface-to-air missiles, alltså Robot 70 i det fallet då, som de var utbildade på i Växjö. Och det var det som var Telub-affären. Och den här herr Algernon som var krigsmaterielinspektör och amiral, han trillade framför en tunnelbana, helt enkelt. Och familjen Gandhis vittnesmål i Boforsrättegångarna i Indien, de gick ju gick om kull helt enkelt, därför det gjorde familjen Gandhis vittnesbärare också. Så var det med den saken. Och man skriver idag i indisk press om att om det här kommer fram nu, hur det här egentligen ligger till, då kommer familjen Gandhi vara satt i skam för tid och evighet. Och det finns CIA-dokument som pekar på det här, precis som vi har sagt hela tiden. Det finns garanterat lösningar på det här inom underrättelsetjänstkollektivet, och de kommer att komma ut. Och möjligen är det väl så här att inte ens en svensk inbillar sig att herr Engström jobbar över på fredagskvällen och blir sedermera utpekad efter sin död som mördare, och i så fall så har han haft vapnet med sig, och att han skulle ha tajmat det här. Det går ju inte att säga att det är han som är mördare och skytt utan att implicit säga att då måste han ha fått hjälp utifrån när passagen förbi Skandiahuset skulle ske. Det finns ju liksom inte i helvetet alltså. Så är det bara.
Och det är kanske så här att eftersom det är så satans uppenbart, så kan det vara så här att herr Peterson gör faktiskt det han borde göra. Istället för att skedmata den här befolkningen som alltid måste ha allting färdigtuggat också, ska det vara. Ja, istoppat i truten. Och inte behöva anstränga sig. Måste faktiskt, om de vill ha ett svar, tänka en tanke i alla fall. Om man nu pekar ut skytten, då säger han implicit och då måste han haft hjälp. Det var inte så att han med sig vapen när han jobbar ut på kvällen, när han ska skida dagen efter. Och så råkar statsministern, då kommer han på att han ska skjuta honom. Nej, så var det inte. Han kan absolut vara skytten, det är ingen snack. Det kan han vara. Men då hade han hjälp också. Så enkelt är det med den saken. Och så långa kedjor måste till och med en svensk kunna klara av att dra. Det går inte att vara hur trög som helst. Och jag ska säga så här, jag tycker så här, när han faktiskt inte har presenterat någonting alls. Och dessutom att hela den svenska politiska adeln står och skriker nu. Och nu måste vi lägga det här bakom oss, nu måste vi lägga det här bakom oss. Då vill jag nog påstå att de har nog faktiskt förstått att det är just vad Peterson har sett till inte blir fallet. Nu kommer det bli det här korta resonemanget som jag för här och nu, om att han kan inte ha gjort det där själv i så fall, om han nu, och så vidare. Ja. Då, och sen kommer det i kombination med att Sydafrika, och då ska man säga så här också, att det var ju faktiskt så med Skandia att det såldes till Old Mutual i Sydafrika sedermera. Och svenska affärer i Sydafrika, speciellt Investors affärer i Sydafrika, med Gripen och så vidare, och det med Atlas Copco, och det är ju liksom Ericsson, och det är ABB. De är inte blygsamma precis alltså. Inte det minsta, helt enkelt. Och det kommer som sagt bli en väldigt het sommar nu för den djupa staten. Och det här går ju på bred front, och naturligtvis. Vi måste ner i botten på den svenska folksjälen och rota. Och det här är ju bland det mest fundamentala när det gäller föreställningarna om det svenska politiska samhället och folkhemmet. Det här är Stockholmsbyråkratin i sin prydo, och ivrigt uppmuntrad då av sitt befolkningen med Stockholmssyndromet och sin ekonomiska Stockholmsskola. Gud ske pris och bevara allt dåligt. Och det här är väl så att i Brasilien till exempel, ett annat sånt land, det är representationen från Investor är inte blyg. Den här Bolsonaro, han börjar nu hota att han ska lämna WHO. Och lugn, vi ska komma tillbaka till Ericsson också. Need not worry. Och det är naturligtvis att Gates och det här gänget, det är de som får stå för betalningarna öppet så att säga. Och sen sköts det här bakvägen. I alla fall då, de har ju affärs mellan havarna, så de finns inte någonting att säga om. Då, Gates betalar ju pengar till Investor i licensavgifter och så vidare för att finnas på internet. Och sen har vi då det här soppan med Antifa och Mattias Våg, som fick Mattias Våg och researchgruppen fick guldspaden en gång med Expressen och så här. Och ja, de skriver ju vad de gör, Expressen då, Donald Trump, och ja, de håller på med små utbildningsövningar hur man gör folk illa på olika sådana här små sammankomster då. Det är ju trevligt. Och Mattias är ju känd då sen förr då för att ha varit i Tyskland då, som han sagt, det skyllde han på mig det där som hände där. Han bara råkade vara där just vid det tillfället, så där drog på ingenting. Ja, det här är fan mig riktigt bedrövligt alltså. Och nu måste folk pigga på sig här och sitt tänkande lite grann, för då, ja, annars kommer det bli hur pinsamt som helst när hela världen börjar peka. Alltså när Indien är ju då det land där så att säga Ericsson har flest anställda på hela jordklotet. När en indisk press börjar prata om sådana här saker och rulla upp det mot Investor. Och här i landet så kan man inte, klimatet duger alltså inte ens för Peterson att tala om att han måste ha haft hjälp
i och med att jag pekar ut honom. Det duger inte för det liksom. Det går inte så. Det kan mycket väl ha varit. Det kan inte uteslutas att det var en ensam gärningsman som bara lyckades på träff på statsministern och hade ett vapen med sig just vid det tillfället. När han jobbade över för att kunna åka skidor dagen innan. Och tog en paus där nere i entrén. Det kan ha varit så i en svensk skalle. Så, inte så många andra, tack och lov. Internationellt naturligtvis, det här gamla vanliga, Israel kommer rasa, NATO kommer rasa och EU kommer rasa. Ja visst. Och ja, Donald Trump, han säger det här, till exempel den här veckan har han, eller jag slut förra, vad säger han då att, eller om det var lördags kanske, att dra tillbaka trupper från Tyskland, ramaskri såklart naturligtvis. Polen säger att vi vill ha dem och Donald Trump han kommer garantera sig ja. När trupperna väl ska åka dit så säger det här blir perfekt, säger Donald Trump. Nu är det bara notan vi ska diskutera först innan de kommer. Vi kan ju inte hålla igen med försvar utan att ni betalar, ni begriper ni själva. Och då kommer så att säga krigsviljan rinna av polackerna som jag vet inte vad alltså. Vatten på en gås. Det kommer inte bli mycket kvar av det då. Gamla vanliga metoderna alltså. Ingen skillnad så att säga. Och Nasdaq restriktioner. Stor ägare i Nasdaq är gamla vanliga naturligtvis. Investor är det då. Och och hur då så att säga. Restriktioner över bolag och vad som får vara och inte vara och krav på revisorer och öppenhet och så vidare och så vidare och så vidare. Och det är naturligtvis ingenting som kommer gynna Ericsson i det fallet. Och vad ska man säga? Den djupa staten i USA blir allt mer exponerad. Man gör det på ett sånt sätt så att amerikanerna hänger med, men de kan hålla lite högre takt. För vi sitter liksom fast i startblocken här fortfarande. Här går det inte ens att säga det. Ni förstår ni väl att han kan inte ha blivit skjuten av en som satt och väntade utan att den som satt och väntade visste när han skulle komma. Det går inte. Det räcker inte. Det är så jätte... Ja. Och Klarna då donerar pengar till stöd för protestvågen i USA. Ja, vad finns det att säga? Klarna är i oegentlighetssammanhang hela tiden och det är alltid identitetsfrågor är roligt och det är lustigt nog då. Så, för det är också så här att han var Klarnas grundare. Han var en sån här notorisk legitimationsförfalskare i 13 års ålder och undgick väl så att säga med nöd och näppe med någon slags påföljd fast han var underårig då eller inte var straffmyndig. Så det tycks ju inte gå ur sådär jättelätt i alla fall. Och det kan ju vara därför han sökte sig dit. Man vet ju inte. Och så har vi ju haft nationaldag sedan förra klippet då. Och Mike Pompeo han var ju väldigt hygglig där. Alltså tackade för hjälpen i Afghanistan. Och så vad gjorde vi i Afghanistan? Ja, vi började ju där som någon slags underrättelsetjänstverksamhet. Ja, just det så. Och vad har hänt sen man så att säga tog sig an det där uppdraget då från svensk-amerikansk sida som Pompeo tackade så mycket för? Jag kan ju säga att opiumproduktionen har i alla fall inte minskat. Så mycket är alldeles säkert. Och är det någonting som amerikanska baser är bra på så är det att administrera narkotika. Amerikanska militärbaser i alla fall. De är väldigt bra på just den delen. Man skulle nästan kunna säga att det är deras stora passion här i livet. Och man försökte köra då under helgen så här enorma demonstrationer och dra igång det här med BLM då, Black Lives Matter. Och det är bara som sagt som vi sa förra klippet då, och det är bara att googla då George Soros BLM så ser ni vad det är. Och då är det väl så som det är, antar jag. Och han har väl finansierat regnbågsrevolutioner förr då. Kan vi väl säga. Det är inga nyheter i den saken heller. Och den här djup- och långvariga relationen, så att säga, Sverige och USA emellan som Mike Pompeo pratar om, den är faktiskt riktigt speciell. Och jag tror faktiskt att Mike Pompeo var så pass syrlig och han tänkte att det kanske svenskarna förstår att det är nog fan dags nu här att tänka till lite för nu kommer det att gå jävligt illa här annars.
I alla fall för den svenska befolkningen, det är så. Det går inte att sitta och tro på de här längre. Alltså det är inga snygga lirare. Och Donald Trump, han bekämpar den djupa staten. Även om inte alla vill förstå det, ju absolut inte alla här i Sverige. Utan han är naturligtvis en del i djupa staten här, tycker många då. Och ja, det är väl inte så mycket att egentligen säga med det här. Ja, de flesta grejerna, så att säga, etableringen, samhällsströmningen eller yttringarna kan vi väl säga, som går i USA, de har någonstans sin upprinnelse någonstans, har prövats och implementerats på något ställe, och det stället är nästan alltid Sverige. Här har vi då sådana narkotikapoliser och så att säga, kriget mot, eller narkotikapolitik och kriget mot narkotikan och hur vi ska bete oss hit och dit. Det här är naturligtvis ingenting som sker av en slump, utan det här är ju så att säga starkt styrda grejer, helt enkelt. Det här har man planerat länge. Sedan länge också. Och då är det naturligtvis inkluderat att man släpper ju inte in någon annan. Det som ska ske, det har planerats för att ske. Ja, och där har man så att säga, utifrån det som ska ske, så har man planerat nästa steg och så vidare och så vidare. Och det här har man alltså gjort långt på. Ungefär som när man planterade ekarna på Visingsö för att kunna bygga krigsfartyget ett par hundra år senare. Det är ungefär den typen av långsiktighet man ägnar sig åt. Inte det här liksom att nästa vecka är det sportlov och sånt där, och mello på fredag och det här. Inte så planerar inte de här människorna. De kommer aldrig bli kända för kortsiktig planering, punkt slut. Och jag tror jag har skrivit det 10 miljoner gånger. Nej, men okej då. Men väldigt, väldigt, väldigt många gånger i alla fall. Och det börjar bli dags nu alltså, för ja, som sagt, den här institutionaliserade korruptionen vi har och haft sedan 30-åriga kriget, som man säger i utlandet då. Alltså de har inte haft så, de andra länderna. Det är vi som har haft så. Det var vi som var stor, det var stormaktstiden, första stormaktstiden. Det är Sverige. Och den svenska befolkningen måste hantera sitt, ja, sin, alltså sin historiska smutstvätt liksom. Det är bara det. Och det, då går det liksom inte att sitta här och tro att det är bara lallande. Man måste fatta så mycket att om den här jävla Engström har gjort det där, ja, då lär han ju haft hjälp också. Han lär inte ha kunnat göra det. Så den chansen att det skulle inträffa, att han bär på runt på ett skarpladdat vapen i sin, ja, damhandväska där. Och så vidare och så vidare. Och då just råkar statsministern gå förbi. Nej. Så blir det inte. Inte ens nära. Alltså, det får man inte tro. Helt enkelt. Och dessutom hade ju kreditavregleringen just skett också. Och ja, med alla grejer det innebär i ekonomiska sammanhang. Och ja, vad ska man säga? Det är som vanligt, det är samma förmånstagare. Det är ingen annan. Och ja, en annan aspekt på det här är naturligtvis Israel. Och där splittras ju så, ja, det är väldigt mycket splittring nu skulle man kunna säga här. Och Israels existensberättigande är ifrågasatt av dem själva då, om den här Västbanksannekteringen äger rum och så vidare. Och ja, det blir vad det blir liksom. Den som lever för svärd faller, lever med svärd faller för svärd. Så enkelt är det alltså. Det där, det kan inte hålla. Det är inte byggt så. Det är byggt för att skapa konflikter. Hela grejen, hela systemet där. Ifrån ideologin och uppåt. Och härska genom söndring, spridet utåt och så vidare. Det kommer slå tillbaka inåt. Förr i tiden, och det har gjort nu sedan en bra tid tillbaka. I USA säger man, eller vad säger Iran, säger man att Ahmadinejad är på väg tillbaka. En högst personlig åsikt från min sida är att jag tror att det är bra, faktiskt. Han har en bred erfarenhet av det här spelet. Han var något decennium för tidig bara. Det gick liksom inte hem. Det var inte marknad då för hans åsikter och hur man torgför det här. Va? Det gick inte. Det skulle säkert gå bättre nu. Alldeles, alldeles säkert faktiskt. Och ja, när så att säga Obamagate växer till sig som den har gjort nu, så
kan man väl säga att då kommer en sån som Ahmadinejad att komma i en annan dager. Och en sån som Colin Powell kommer också komma i en annan dager. Naturligtvis. Och det innebär väl... Ja. När Pompeo säger att vår ekonomiska relation är stark och robust, så säger ju Riksbanksdirektionens deltagare Cecilia Skingsley att den akuta risken för en finanskris är avvärd, men sikten framåt när det gäller ekonomin, den är i princip obefintlig. Aha. Och återigen, man kan inte tro att statsministern promenerar förbi av en slump vid det tillfället när han springer runt eller är på den platsen där han är och har med sig en pistol. Det händer inte. Det är samma sak så här. I sikten framåt obefintlig, då är väl för helvete inte riskerna avvärjda. Hur kan man se det och säga det? Det går ju inte. Du vet ju inte om det, vad det är som kommer framåt. Du säger att du inte ser det. Vi avvägde det som stod på dörren, för dörren att hända, så vitt vi kunde se då. Jaha. Och det gäller alltså att tänka till hela tiden. För det enda vi matas med är den här typen av intellektuella födoämnen, eller vad man ska kalla för. Och det kommer inte att bli bättre nu, som ni märker. Det här var ju en, ja, ett riktigt västgötaklimax. Alltså, det är helt otroligt. Alltså. Det var så... En så konstig ursäkt för att lägga ner utredningen mot andra möjliga deltagare, att det saknar faktiskt... Jag kan inte tänka mig att det har funnits något värre ens. Det är ju jättekonstigt. Och det är alldeles uppenbart. Ingenting nytt. Häromdagen hade de teknisk bevisning. Här skulle det minsann pekas ut och ordnas och grejas ha sig. Ja. Möjligen är det så att han har mer DNA-grejer som knyter fast Engström. Ja, att det är Engström som har skjutit. Det kanske finns DNA på Palmes kläder som har nedfrysta. Ja, och då har jag i alla fall ligger ju Engström pyrt till. Och då kommer ju frågan direkt. Hur fan kunde han veta att han skulle gå förbi där? Ja, det kan han ju inte. Såklart inte. Och ja, som sagt, det är när statsskulden ökar så behöver vi låna mer pengar, säger Stefan Löfven. Ja, det är i och för sig sant eftersom pengar är skulder och det måste bli så. Alltså, men att inte människor reagerar på sådana provballonger, det är inget bra tecken om man säger så. Det måste till en skärpning här nu. Och hålla på med det här jävla flamset om man måste vara snäll för att få människor med sig. Det är liksom ingenting som har bäring på verkligheten. Det är inte så. Människor så vill inte förändra sig. De vill behålla sina föreställningar. De vill leva i sin komfortzon. De vill inte uppleva obehag. Obehag, det är att ifrågasätta sina egna känslogrundande värderingar. Helt säkert är det så. Man tar sig ur sin komfortzon då. Man måste ur den då för att kunna utvecklas. Man går inte att utvecklas innanför den boxen. Det går ju inte. Och det här sitter otroligt fast i huvudet för jävligt många. Och det duger inte alltså. Och när Michael Flynn i USA, det hoppar ju fram och tillbaka. Så därför det här sitter ju så här alltså. Det är CIA som har läckt de här papperna om Sydafrika. Det är amerikanska underrättelsetjänster. Så det är inget konstigt att vi rör oss i spannet mellan svensk politik och amerikansk underrättelsetjänst. Det sitter så här hårt ihop. Alltså, ja. Och ja, general Michael Flynn då, han är ju inte färdig med det här. Och han säger då helt enkelt att han är inte färdig med det här. Och han tänker att det ska alla ha riktigt klart för sig. Av en anledning. För nu höjs takten. Och det är klart att om nu samtidigt som vi har den här utredningen här. Han förklarar som han gör, Peterson. Och
må man ju tycka att det är bra eller dåligt att han gör på det sättet, men han gör i alla fall som han gör. Ja, och vad som blir konsekvenser av det, det har ju redan liksom folk i Rydén och sådana här stolpskott på hormedierna, de sitter ju ah, nu måste vi lägga det här bakom oss och det är förfärligt och så vidare och så vidare, och Ingvar Carlsson och de här, ja, försöker ju få liksom, nu måste vi gå vidare här och vi måste väl inte gå vidare. Vi måste väl ta tag i den jävla skit vi har haft med oss och ställa till rätta det som är fel. Så måste det ju vara, inte tvärtom. Ja, och det är väl uppenbart att om man nu tar den här historien, man tar tidslinjalen över vapenaffären med Bofors och Saab till exempel då, med Telub-affären då, och sen över vad heter det, Haubits 77 och Indien och så vidare framåt. Och sen död alla de här människor som har dött då på vägen i samband med de här prylarna. Och så Olof Palme dö också. Hur de här förhåller sig till rättegångar som skulle ha varit och så vidare. Men då får man vara helt jävla tappad om man inte fattar att underrättelsetjänsten har med saken att göra. Det är klart de har. Och att då den här liraren skulle då sitta på jobbet och se, med vapen. Men det här skulle inte sitta ihop menar de då. Det här rör sig alltså om några tiotal gubbar. Ja. Vi snackar alltså en indisk premiärminister, en vice generalsekreterare, för det är ingen sån sådana som, eller en amiral som är vapeninspektör, men det är inte som trillar inte framför tunnelbanor på det sättet, eller råkar sitta i plan som sprängs, och så vidare. Det händer inte. Det är politiska mord, punkt, slut. Och det är inte skitsvårt att lägga ihop de här sakerna. Det är skitlätt helt enkelt. Det är lite svårare att lägga ihop allting och sen ska man säga vad som händer imorgon eller två veckor bort. Men det är inte heller särskilt komplicerat. Om man bara liksom är lite metodisk av sig i de här sammanhangen. Och tittar på rätt saker. En del har ingen känsla för det. Man måste titta på alla saker. Och de är alltid för många de sakerna. Så ja, då blir det vad det blir. Helt enkelt. Och ja, systemet är skuldmättat och coronan verkar ju, ja, vem bryr sig om corona idag då liksom? Nu är det solsken, alla är arga på den här utredningen med Palmemordet. Black Lives Matter är inte helt oviktiga än, men snart är de också helt oviktiga. Och ja, finnarna börjar hata svenskar, drar de på mig också. Och det är uppenbart att de försöker få oss att tro att vi är världens sämsta befolkning. Ja, det är vi på, ur något perspektiv. Eller på något sätt, det är det att vi inte har slagit vakt om vårt eget tänkande i en tillräckligt stor utsträckning. Eller då kan man ju säga, vända på det, att vi har haft som förslagen ledning, och det så är det väl också. Det är ju inte så exakt så att norrmän och finnar har varit så mycket klipskare. Det är bara att de inte har varit lika mycket i märket. Man har inte behövt bry sig så mycket om dem, utan de har fått lalla runt lite på sidan. Men till syvende och sist är det en husse här, det är precis som det var på Bo Jonsson Grips dagar. Det är ingen skillnad. Det är vad det är, kort sagt. Och någon, liksom den här intellektuellt i vart fall, halvnykter kille. Inte alltid i andra sammanhang. Men Lukashenko där i Vitryssland, han tycker att det här är rena skiten. Han är ju en karjävel och snäll med kossor är han ju väldigt djurvänlig ändå. Så det är så. Han är ju lite förlåtande för sån här typ. Han är en jävla buffel. Då, ursäkta, det var ingen vits. Och det är väl, ja, det rullar in snabbt nu alltså. Och ja, det håller inte, de orkar inte hålla uppe trycket. Och det märks också på Ingvar Carlsson, tycker jag, som jag har haft i diskussion med i verkligheten i olika sammanhang, mest om ekonomi då. Han lät väldigt uppgiven idag, helt enkelt. Mona Sahlin, de dammar av alla de här gamla nu som ska tycka till. Och ja, det finns inget tryck kvar i det, helt enkelt. Och eftersom de som var med då inte orkar hålla fanerna, de som inte var med då, de begriper inte allting av bilden, så då är det som det är bara. Och ja, Sverige är inblandat i det här med bitcoin såklart, fast på lite konstiga vägar genom narkotikahandeln då, och företrädesvis då herr Escobar i Colombia. Colombia är naturligtvis en, ja, i princip en svensk koloni när det gäller då landet som sådan, när det gäller kraftförsörjning, telekominfrastruktur.
som vanligt, gruvor och sånt och så vidare. Vi kan ju bara säga om nationaldagen då, lite komiskt egentligen, att i den socialistiska, så att säga, staten då firar vi nationaldag utan att säga någonting mer i den saken. Och det är så med i USA, det här, de har ju ett juridiskt system värt namnet. Det har ju, som alla kan se, inte Sverige, för det här, om det nu kommer fram att från andra underrättelsetjänster att ja, hur det här har gått till då, då kan man väl ganska så säkert säga så här, att då kommer ju frågan att väckas då, men svenska underrättelsetjänster, har inte de kontakt i det här underrättelsetjänstkollektivet då, när man ägnar sig åt, kan man säga, kallar det, så säger de i vart fall att handel då med information, man byter med varandra. Så. Det är vad de säger i alla fall då. Hur det förhåller sig i verkligheten är det ju naturligtvis en som har mer information och någon annan som har mindre. Och då blir det liksom svårt med, det är värdet på det där liksom som blir problemet då. Och då kommer i alla fall frågan att ställas då, hur har svenska underrättelsetjänster förhåller sig till det här då, om det finns ett Sydafrika, vad sydafrikanska underrättelsetjänster för roll i de här sammanhangen? Och är det här verkligen, så att säga, har man sökt igenom de här delarna till fullo och vad som är möjligt överhuvudtaget? Och ja, monarkin är ju vad den är. Och bäst föredatum är väl kanske milt uttryckt, skulle jag vilja påstå. Det är väl inte så här särskilt lång tid kvar, och prins Andrew säger nu, eller han säger ju inte, men myndigheterna säger öppet att han vägrar att samarbeta, och ja, det är väl bara vad det är nu helt enkelt. Och Colin Powell säger vad han säger om Donald Trump, och det innebär att avmilitariseringen av USA, den kan vi se som inledd helt enkelt. Och Black Lives Matter, märklig grej som var häromdagen, det är när man tar in David Clark på CNN för att prata med Don Lemon. Obegripligt faktiskt, vad trodde de? De kan inte på allvar trott att Don Lemon skulle rå på David Clark. För ett par år sedan var David Clark en sån när man, så att man letade efter om han hade varit på TV. Alltså moralisk, ja, klippfast typ, helt enkelt. Don Lemon, allt annat. Hur trodde de det där skulle sluta? Ja, och det vart ju naturligtvis som det vart. Och ett intressant signalvärde noterade vi också här förleden. Skriket, skandinavisk ångest, inköpt av en rysk oligark, Abramovich. Intressant, faktiskt. Det kan betyda en massa saker faktiskt. Sverige får inte åka till Tyskland naturligtvis. Och de här larviga demonstrationerna då visar bara att här i Sverige saknar vi förmåga att lyfta blicken, eftersom det här skiten får fäste överhuvudtaget. Det är patetiskt som det är. Vi kan stå där och titta varann i naveln bäst vi vill, det kommer inte att hjälpa. Senaste utspelet i USA är väl att man försöker då slopa polisen för att allting ska bli jättebra. Det kommer säkert att bli väldigt, väldigt bra. Kina stärker position, eller förlåt, Ericsson stärker positionen i Kina, som är en hård fascistisk diktatur, och där lyckas de få köpa in sig mer. Medan vi verkar för att inte Huawei ska få vara i Europa. Men vi är det öppna gänget och de är fascisterna. Okej. Okay. Som sagt, Kina har mindre pengar investerat i Sverige än vad Ericsson har i Kina. Ja, men så är det liksom. Men det, vilka är det som är vad här egentligen? Ja, och de skäljer i alla fall inte andras intellektuella egendomar, säger de. Som exempel. Då menar de att det är någon annan som gör det. Ja. Vem det kan vara, vi behöver inte kommentera mer så här. Det är bara som det är nu här alltså. Och ja, vad ska jag säga? Vi tror väl kanske att den här sidenvägen på stålhjul som kommer nu då, mellan Kina och Belgien, kommer väl kanske vara, ja,
inte så bra för sjöfarten i alla fall i alla lägen, för det går ju liksom rätt mycket lättare där på järnväg då. Och ja, vi tror väl att de här nya lagarna mot fientliga uppköp som de håller på med och tror det ska spela någon roll hit och dit. Och det, kineserna har redan fattat det där, att de kommer ju ändå ta det här alltså via vägen in genom skuld i balansräkningen. Det är ju bara så alltså. De kommer lyckas låna ut pengar och ha fordringar och sen går det inte att bli av med dem helt enkelt. Så enkelt är det med det. Och ja, vad ska jag säga? Det går ju upp tonläget naturligtvis. Och när England då börjar anklaga Tyskland för förräderi mot EU, eller säga NATO, för att de vill bygga Nord Stream. Ja, men EU kommer säkert hålla jättelänge här nu. Det kommer bli skitbra, NATO också. Helt säkert, det måste göra det. Vad kan möjligen gå fel alltså? Och det är lite rustiga var ändå, så här, man ska ta upp då Peter som vi ska lova att komma tillbaka till det. Så. Det måste ju vara så att han, jag tror inte han säger en sån här grej som att vi har liksom hårda fakta på någonting alltså. Utan att han har det, varför ska han göra det? Det är ju liksom jättekonstigt. Alla reagerar ju på det nu. Så det kan inte vara liksom... Nej, och han är inte den typen. Jag har läst in mig lite på den där. Alltså. Det är ingen överordens man det där inte. Jag har ju inte varit det någon gång tidigare i alla fall. Och nu, och effekten av det här, det är ju att alla undrar ju. Varför blev det så här för? Förföljde han för Stockholmsbyråkratin på slutet i alla fall och blev korrumperad? Eller är det så faktiskt att han gör det här så jävla dåligt med flit? Så han pekar ut den här snubben. Utan saklig grund. För alla säger att det finns ju liksom ingen, det finns ingen dom på det där. Så vadå liksom? Ja, han är död och det var det enda vi hade då. Så, ja, och det är klart att det, ska man väcka något med det här, då väcker man väl det nu då. Det är ju klart att alla är ju jävla engagerade och tycker att det är jävligt dåligt. Och i alla fall kommer en rätt stor andel av dem komma på det här. Att om det är han som nu ska utpekad. Ja, men då lär han ju haft hjälp. Menar att den jävla klantskallen till åklagaren nu inte begriper det då? Klart han begriper. Men det handlar ju inte om det. Det handlar ju om att befolkningen ska begripa det. Ja, men om han säger det. Ja, då undrar jag, vad fan har du inte utrett det för? Nej, det finns ingen rättslig grund för att hålla på med den utredningen. För det handlar inte om, så att säga... Du måste utgå ifrån mordet i botten här. Han kommer inte vidare i den ändan. Det är inte ens nära. Och allra helst är det så här att det här ska ju... De här grejerna måste komma utifrån med stor sannolikhet, som vi har sagt hela tiden. Det finns ute i underrättelsetjänstkollektivet, det finns sån information som gör att det här kommer redas ut. Det är inget snack. Helt säkert. Vad som är själva motivet, vilken del av det här, om det är så här Bofors-delen eller om det är ja, alltså vapenhandelsdelen eller om det är så här, någon historia med Sydafrika politiskt eller om det har att göra med pengar och ekonomi. Det må ju vara hänt och förmodligen alla tre naturligtvis. Då, och det är ju motivbild så det räcker och blir över bara var och en av dem. Men nu är det ju så att man sitter ju dessutom ihop. Så det är ju liksom inte något... Men där skulle då den här liraren som ska på skidsemester dagen efter och råka jobba över. Och om en slump hade med sig ett vapen då, och råkar gå ut just när statsministern planerar eller spatserar förbi, utan livvakt just den kvällen också. Ja, men då är det jävla Sverige ett nötskal alltså, när man börjar tycka så. Det är bara det. Och ja, vad ska vi säga? Det är i Brasilien är det ju naturligtvis full fart på vapenförsäljningarna och ja, det finns rätt mycket signaler i som skickas då nu i det här och världen vet om. Men de vill inte säga öppet och vill kanske helst att Sverige faktiskt i alla fall visar att de försöker ta ett ansvar för förståelsen för sig själva och sitt land och vad som har hänt där. Och det är väl lite sådär, han Grenell då, D&I-killen där som ställdes och har tillförordnat en stund här. Han ställde upp en intervju alltså, och han beskrev ju det här liksom med då Stockholms byråkrati, alltså den amerikanska versionen. Det blir liksom en rak översättning hur den här, så att säga,
strukturen bildar en kultur som så att säga odlar sig själv och växer utåt då. Och som man beskrev att den hade gjort då inom underrättelsetjänster och inom statsförvaltning i Washington. Och det kan man ju säga i Sverige då efter då hållit på sedan 30-åriga kriget då. Så har det ju vuxit en del här alldeles jävla bombsäkert som sagt. Och när vi inte ens vill begripa då att vår egen underrättelsetjänst helt säkert är inblandad i det här med statsministern. Ja, då är det ju liksom lite halvtradigt. Det verkar ändå lite långsökt att alla de här uppgifterna då som gick in till Skandiahuset och till den här vederbörden som tydligen då blev utpekad för att ha gjort det här. Att det var andra underrättelsetjänster som sprang runt och gjorde. Då undrar jag, vad gjorde FRA den kvällen då i så fall? Var det ingen avlyssning alls någonstans då eller? Inte någon enda. Nej. Nej, nej, men det kan ju vara så. Och Huawei och Ericsson är naturligtvis en, vad ska jag säga, spelkulissfråga. Och ja, det är väl panik inuti, kan man väl säga. När ett tecken på det är ju när Lundins folkrättsbrottmål, när man byter försvarare där och en förundersökning på 10 år. Då kan man väl säga så här att man har ju rätt till rådrum då, då och att begära att advokaten ska läsa in sig på 10 års förundersökning på ett par kvällar, det kommer inte att hända helt enkelt. När man köper sig tid på det sättet så är det ju liksom som att tala om att ja, vi ligger inte så bra till helt enkelt. Så det rullar lite lutar och det kommer allt närmare då hela tiden. Indierna är ju en gammal Ericsson och Investor-koloni och de tar upp det här, hur det kommer falla tillbaka på familjen Gandhi om det visar sig att det här är någonting annat än vad det har sagts var. Nu blev det ju inte så den här gången, men det är ju ingen fara att det inte kommer komma fram, därför att ja, egennytta är vad den är och förr eller senare så blir de offer för andras egennytta och då kommer det här. Och det kommer inte ta så lång tid. CIA har säkert de här uppgifterna och en rad andra underrättelsetjänster också. Vi kan säga att man har vänt i så mått, om man säger ifrån engelskt håll nu, i alla fall några engelska håll, att världen blir mindre säker utan Huawei. Och med det så får vi väl avsluta det här och som vanligt ska vi tacka för att ni tittar så flitigt som ni gör. Det är nya rekord varje gång. Riktigt roligt är det ju, måste vi säga. Vi är riktigt stolta och att ni är så duktiga på att be vänner och bekanta att prenumerera på YouTube-kanalen så växer det här ännu snabbare. Det är jättebra. Vi verkligen är tacksamma för det. Och stöd oss gärna på Swish och Patreon. Så får vi tillönska en trevlig onsdag. Så hörs vi på fredag. Om det inte händer något jättedramatiskt imorgon. Men jag tror vi måste det här svenska folket måste smälta det här lite nu. Så jag tror det blir ganska lugnt imorgon faktiskt. Men ja, det här var ju en speciell tilldragelse måste vi säga. Okej, trevlig onsdag.